Nummer 13 eh, Gustav beräknar de fasta kostnaderna för sin gamla bil till 8000 kronor per år och de rörliga kostnaderna till 18 kronor per mil. Skriv en funktion för kostnaden kronor, K kronor om Gustav kör x mil per år. Då man, man gör det så Titta i A nu då. A där. Så K, kronor. Jag skriver med X därför att de det Sure Kör X-miljö. Så har vi 8000 som är fasta kostnaderna plus 18 kronor per mil. B. Vid vilken körsträcka blir kostnaden 23 000 kronor per år. Det betyder kost, totalkostnader 23 000 Så skriver vi det. 23 000 är lika med 8 000 plus 18 x. Det är plus där, inte 4. E minus 8 000 kronor här med. Så har vi 18x där. Där är det. Här. Så har vi 15 000. vi Dividera med, med 18. Det där med 18. Hoppas att ni ser. Så har vi x eller lika med. Jag ska använda vår miniräknare. 15 000. Dividerar med 18. Säger vi 833. Kammar tre mil då. Ungefär 830 mil.